Tjena hörni och välkomna till spår del 16. Jag får be om ursäkt höll jag på att säga. Nej, men det här är andra gången jag försöker spela in det avsnittet. För att mitt i inspelningen sist så kraschade hela spår. Så. Nej, men okej, som sagt, jag har alltså kört typ 13 minuter in förut. Men jag får köra om allting nu. Så shit, nu har jag lite energi här. Vi kanske borde ladda här först kanske. Vi åker hem och laddar. Det är alltid bra att ladda. Det gillar vi alla. Då gör vi det. Tack för att ni tar emot mig. Vad har jag för uppdrag och skit? Sätt igång en koloni till. Och tillbaka till en hemvärld. För att koloniverk tycker till, va? Se, jaha, men vi är ju på en värld här. Då kan vi bara köpa det här kanske. Så ser jag. Jaha, du. Och så kostar de 150 000. Det var jättebra. Jag visste gärna att de kostade det. För jag har gjort det här förut. Förlåt om jag verkar tråkig. Men så är det när man har ätit isbjörn och bajsat pingviner. Men vad är det här? Varför skulle jag hit för? Snackar de här lite kanske? Har du? Hej på dig. Ska vi... Har du? Nej, här fanns det ingenting att göra. Men... Vad är det en pil dit för? Lägg till en fabrik på din koloni. Ja, just det. Nu kommer jag ihåg vad jag skulle göra sist. Jag skulle lägga till en fabrik. Ja, just det. Okej, vi kan... in här. Men ska jag alltså här då? Ska se här. Har jag en salon med fabrik? Det är tveksam om. Jo, det har jag visst. Det har jag. Vi ska se här. Vad ska vi lägga den då? Vi lägger den här kanske. Så. Nu fick jag en sån. För vidare instruktioner. Ja du, ska jag inte lägga till mer här eller? Jag kunde ha lagt till underhållningshus och skit med, men jag vet inte. Om då säger att jag bara ska lägga till en fabrik. Då lägger jag bara till en fabrik. Det, man behöver inte tjafsa emot liksom. Okej. Nu fick jag krydda med det då. Ja du. Fick jag pengar för det? Skämtar du eller? Oj, det var dyrt hör på så här. Nej, men det var bra. Jaha. Men ja, men okej. Okay. Men jag måste sälja lite krydda och skit med. För det är bra sätt att få pengar på. Det har jag lärt mig. Det har jag lärt mig när jag spelar spår. Har ni någon med krydda här jag kan ta upp? What the fuck? What the fuck? What the? Vad händer här? Hör ni ljudet eller? Det är notisljudet som kommer... Fluga. Så kommer... Okej. Okej. Jaja. Men gud, vad är störande? Jag får nog spara mitt spel bara, för jag vill inte att det kraschar igen. Det har varit väldigt tråkigt. Så sådär någonting. Ja, men du måste hålla på eller? Vi kan testa att göra så här kanske. Vi testar att göra så här. Ja hörni, annars då? Jo då, det är bara bra ser man. Ja ja, nej men så är det. Förlåt om jag pratar lite tystare än vanligt också. Det är för att hela min familj sover här inne. Inte här inne då, men i huset. Håll på fortfarande, skämtar du eller? Så himla störande. Jag antar vi får dras med det djuret då. Men ja, nej, men det är, vi vänjer oss vid djuret. Det är lugnt. Ska jag... Jag kan testa så om jag kan sälja kryddan till de här orange här faktiskt. För de verkar schyssta. Ska se här. Okej, hej på dig. Ladda upp vill inte jag, för det är skitigt. Nej, det. De bara gav 300 spänn där för de 225 till och med. Har du? Nej, men då gör vi så här. Då åker vi till någon annan ställe. Jag tror jag ska försöka sälja till någon som är typ... vad heter det? Nej, men till någon som... Här har vi inte ens varit ju. Se här, här kanske det finns några trevliga snubbar. Vem vet. Det fanns till och med grejer att hämta på den här planeten ju. Som är gutt. Men gud vad störande den här. Jag så skämtar inte. Åh, oh, shit. Nu händer något här. Sköpets radar i den fjärrsuniska... Vad är detta? Ja, det var kul. Nej, men det... Sluta. Nej, men det är en... Det är alltså någon typ av... Jag ska se här. Vad är det? Jag ska se. Står det här? Ja. Enögd eclipse-staty. Seems legit. Och det här var...
Det här var chokladsträng. Se vad den gör då. Vi kan bara lägga en sån här och se. Ja, what? What the fuck? What? Och så är det bara coolt. Ja, såna måste jag ha där hemma. På min hemplanet typ. Fast jag vet inte, jag tror inte det går att edita sin egen hemplanet faktiskt. Men jag vet inte. Men får fan glada som tur var, fast jag tog den här grejen. Så det är bra. Jag kanske har en uppdrag åt mig. Det kan vi kolla. Jag kan komma väl tillbaka det. Det vet jag. Okej, okay, sådär. Vad ser vi uppdraget var nu? Hit och levitera. Tre spira artefakter. Det ska vi nog kunna göra. Då borde de vara på de här planeterna här ju. Det fixar vi, sir. Oj, shit, vad mycket vi har att hämta här då. Det är ju bara bra. Det är så där gutt för att man hittar grejer. Man kan sälja dem och få massa pengar. Vad är det här nu? Inga föremål identifieras på planeten. Det är något som inte stämmer här. Det är bara koll. Piraterna förfalskade sina avlurade fälla. Måste fightas. Som Rocky. Kan vi få lite Rocky-musik? Nej, jag skämtar bara. Jag kommer inte alls kunna sätta igång någon Rocky-musik. Då skulle jag bara få massa copyright strikes på det. Och det är inget kul när man lägger på YouTube-video. Det kan jag lova er. Okej, här. Det är bra. Det är bra. Det är så, nu kan vi få lite laser. Vi kan använda missilen. Jag tror det är bättre faktiskt. Så. Men du, shit. Den träffar ju inte. Nej, missilen kanske inte var bättre i alla fall. Jaja. Men, vad är det här för något? Varför, vad är det för bajs här? Vad är det? Jag fattar inte. Är det något du vill eller? Ja, oh, herregud. Det är inte så kul ljud att ha i bakgrunden hela tiden. Håller ni med honom? Så ingenting mer här. Oj. Fel hus. Jag menar här. Typ här. What is happening to me? Vad är det för någonting? Varför är de här skiten här? Okej. Okay. Jag kommer bara ignorera ljudet. Jag vet inte om ni kommer kunna göra det, men... Hur kan det inte gå bort när man går ut ur spelet och in igen? Det fattar inte jag. Det borde egentligen gå. Det är som att man är dömd till att leva för evigt. Jag bara måste fixa det nästa gång. Alltså, vi kan inte ha en sån här. Det är skit. Under hela. What the heck? Tärningsplanet. Du upptäckte en steril planet. Steril planeten kan ha en begränsad koloni. Eller så kan du förbättra deras terrapoäng. Det vill jag inte. Jag vill inte ha någon koloni här. Jag vill bara göra min grej. Hämta grejer, ni vet. Det tycker jag om. Se här då den. Sluta. Vad var det för någonting? Jag har spira. Nu är det fullt vid lastskym. Vad ska vi göra då? Jag kanske kan göra den bättre i terrapoäng kanske. Jag vet inte. Sluta lagga. Jag gillar den här lagga. Kan se att den sån här. Shit, vad gjorde jag? What? Det blir ett hav här plötsligt. What the fuck? Vad händer? Nu tar vi upp den här grejen innan den försvinner i havet. Men, va? Men jag vill inte ha fullt lastutrymme. Jag ska dumpa någonting ju. Jag ska dumpa någonting. Vänta, vi ska se. Vi kan göra så med de här växterna sen när de är ute. Okej. Men du, borde inte bli grön snart, tycker jag. Eller inte grön, men den borde bli fruktbar. Alldeles strax, jag lovar. Alldeles strax. Och nu så. Nu kan vi sätta ut den här. Oh, what? Belöning. Höj terräng liten, jämna ut terräng liten, sänk terräng liten. Får jag någon belöning nu? Grattis, du har fått lite befälhavare. Tack så mycket. Första steget typ. Det är bra. Efter det här ska jag spara spelet igen. För jag vågar inte riskera att det ska krascha igen. Alltså jag orkar bara inte med det alltså. Okej. Jag bara släpper ner lite såna här djur och skit här. I don't like you anyway. Bitches. Okej, okay, men... Ja, men så. Perfekt. Nu saknas det både en koloni här, va? Ska ni se att livet börjar grönska igen sen lite. Vi mysar lite och har lite kul. Ja, okej. Okay, men jag undrar, ska jag ta bort... Jag tar bort köttätan helt. Nej, inte den alls fel. Det är köttätan vill jag ta bort. Så, nu ska vi se. Ska vi... Då, nu kan vi lasta upp den där grejen. Vad det nu var.
Här borta var han. Där var han. Men gud, jag står på det här djuret. What? Vad fick jag nu? Utmärka sig igen. Samlade. Ett enkelt last. Åh, nice. Kan jag köpa bättre lastutrymme nu alltså? Nej, nej men det är då. Det gillar vi. Jag har fortfarande inte hämtat alla de här, så det kanske jag borde göra nu innan. Innan jag dör. Hör på att säga. Alltså, jag skämtar inte. Jag stör mig så hårt på det här ljudet nu. Alltså, jag orkar inte med. Jag får lösa det här på något sätt. Alltså. Jag kan inte ha det så här. Antingen mixar jag ner hela videon så att ni inte hör något av spelet. Utan bara hör min röst. Kanske lägger någon rolig musik i bakgrunden. Eller så... Men mitt lastutrymme är fullt. Vi får dumpa något ner ju. Jag gillar inte att dumpa skit. Okej, så. Nu så. Han får inte vara dum. Han får inte vara dum nu. Var det något mer här, eller? Nej. Okej. Den här planeten borde jag nästan märka på något sätt. För eftersom jag ska sätta en koloni här sen. För jag har ändå, nu har jag ändå gjort det så att det är fuktbar och skit. Så det kan vara bra att sätta en koloni där nu, va? Ska jag hit nu eller? Hit? Det är Måns Selmelöv där. Hit. Okej, what is this? Något syns på skeppets radar. Du har upptäckt en vild planet. Massor av varor som växer tillgängliga för att fortplanta liv på andra planeter. Vilda planeter har också massor av krydda och lämpliga för kolonier. Jaha! Då ska vi göra en koloni här. Men jag har ju ingen koloni. Jag har ju ingen koloni att sätta här. Vi kan sätta en blomma här så att det fylls ut lite så. Nu så. Och sen här kanske. Vem vet. Så. Och kanske en till har vi inte alls. För den raderar jag. Perfekt. Och nu måste jag radera den här tyvärr. Så någonting nu ska vi se. Ja, men det var ju någonting mer här ju. Det var en sån här. Vad är det här för någonting? Det här kan vara kul att se. Kristallberg va? Vad coolt. Typ Mount Everest. Mount Crystallest. Typ. Nice. Det kan man ju ha användning för. Inte typ. Se. Här borta borde den ligga, ja. Här. Är det en till spira här då? Här. Här. Vad är det? En gul geod. Geod. En gul geod. Okej, men vadå? Det saknas ju en spira. Har jag glömt den eller? Har jag glömt den? Alltså... Håll dig på den! Jag tror jag glömde den här faktiskt. Vad är det? Vi kolla. Nej, det gjorde jag inte. Här då? Inte här heller. Planeten... Sarkes, här har inte vattens igång. Kan ju ta åka dit faktiskt. Se lite hur det är där. Men här, det är en grej här i alla fall. Tänkte väl det, varför var det ingen sån där grej runt? Det skulle vara så här orangea skit runt. Ja, skitsamma. Nu åker vi hem. Belöning. Det får jag ju faktiskt för det här. Så det hela vi. Okej, se, var ska jag åka då? Nu fick jag någonting med här. What the heck? Vad är det här för någonting? Nej du, jag fick ingenting där. Det här du. Okej, leverera de till här eller när? Vad ligger där då? Vad ligger här eller när? Det ligger där till och med. Så bra då. Här eller när? Här va? Vi har hört att du är med det tre spira och de facto va? Har du dem? Ja, då. Utmärkt, så det vet alla förmodligen. Jag har sålt en spira faktiskt. Återvänd till Flitt-imperiet för din betalning. Jag är ju så nära på att säga ett annat ord där. Varje gång jag säger Flitt-imperiet. Men ja. Okej. Vart ska jag? Where am I supposed to go? Här eller? Återvänd till Gladi. Var ligger den då? Det ligger här. Ja, där. Den låg ju här. Inget då. Vad ledsen är det? Alltså, jag funderar på att avsluta videon nu snart bara för liksom... För jag kan inte med det. Men... Thank you.
Shit, vad mycket skit jag har. Shit, vad mycket skit jag har. Jag borde del 1 och del 3 i vetenskapens bok. Det är ju bra. Men jag har fortfarande riktigt lite pengar. Jag måste sälja kryddan på något sätt. Vi kan också hämta upp resten utav min krydda här då, kanske först. Vi ska se. Ja, de hade ingen krydda. Hur kunde de inte ha någon krydda alls? Det undrar jag. Oj, jag behövs reparation av mitt skepp här. Se, det kan man nog göra på hemplaneten. Så det testar vi. Åh, oh, gud. De är så sköna här. Alltså, de skriker så mycket. Det finns massa grejer här överlag. Typ lite enkelt lastutrymme och lite energiladdning och kolonipaket och massa bajs. Ska vi... Nu gör vi så här. Nu åker vi hit. Nu åker vi... Här kanske är ett avställe, så ser jag. Nej, eller va? Kan jag sälja krydda till dem eller? Nej, de vill inte ha någonting för det. Nej, det var ju fint det där. Men du, de hade något billigt här kanske. De kunde jag köpa en lastutrymme för. Ja, från. Jag tror jag ska köpa kolonipack först faktiskt. Jag känner att det är nästan viktigast. Eller är det? Jag vet inte. Vi ska ställa kryddan först och främst. Så kan det. Någonstans. Här är inte vatten. Här borde man kunna göra. Här är en gul ju. Rött och gult, det är bra ihop. Det går bra ihop. Det får man mycket pengar för, nu ska se. Nähä! Hej! Vad vill du då? Jag ska sälja min krydda. Här då? De är ju röda. Jag kan inte sälja rött till rött liksom, det går inte. Det är ju som att spela schack mot sig själv. Och båda lagen är svarta. Hur roligt är det? Det går inte. Men jag får väl hitta något annat imperium då. Krascha inte nu. Nej, jag tänkte väl det. Jag blir så himla rädd. Jag måste spara nu alltså. Tänk om det kraschar. Man får gråsud. Nu är det lugnt, för nu har jag sparat. Det gröna imperiet här då. Det här har jag inte varit och kollat typ. Så ser jag det. De här kanske... Jo, men du. De här kanske borde vilja köpa lite. Så ser jag. Jag är från Dode. Jag kommer med fredliga avsikter. De verkar ju glada. Åh, de ville ha mycket. De gav mycket, menar jag. Nice. Åh, vad fina var. Ska jag köpa energiladdning eller ska jag köpa... Vad billigt kolonipaketen var här. Nej, men jag ska nog köpa... Jag ska nog... Nej, men jag gör så här. Jag köper kolonipacket. Så kommer vi få pengar till den där sen. Så. Great. Vad fick vi nu för någonting nu? Någon utmärkelse och skit, bajs. Utmärkelse resande, ett du. Cirklar i Särdesfält, va? Men du, de kanske har uppdrag också. Jag kan kolla det. Jag måste avsluta videon nu. Jag kan bara kolla om de har ett uppdrag. Det är alltid kul att se. Okej, vi ska se här. Tack för att ni tar emot mig, pojkar. Nej, här ska man inte gå. Nu gick jag ju helt fel, kan man ju säga. Men du, vad håller jag på med? Uppdrag. Hur hittar jag den? Det verkar möjligt. Andra frågor. Ja, hej då. Kidnappa en civiliserad. Ska jag kidnappa en civiliserad? På planeten Lilith. Och det borde ligga här då, sen det pirar över hela skiten. Lilith, var ligger den då? Är det här eller... Går in här. Nej, det är inte här, för här är det. Men det är ändå inte vatten. Och de hade ju någonting på den här planeten. Så himla gött. Kan jag bara kolla vad det är. Typ hämta upp det lite kanske. Fint. Så. Nu fick jag någonting gyllene diod. Vad är det här nu? Är det ännu mer skit här? Ja, sådär typ. Shit, de skjuter på mig. What? Vi kan färga planeten röd bara innan vi går. Så förlåt hörni. Jag bara kände för att jag var tvungen att färga det röd. Åh. Ja, den blev så fin. Shit, nu är de inte så arga. Men nu är de glada igen. Jag är vant med det här ljudet nu, så det är ganska skönt att ha det i bakgrunden. Planeten Lilf.
Och den ligger alltså... Där ligger den. Där ligger den. Men vadå, är det nå... Ja, det är en civilisationsfas här då som håller på. Det är gött. Då är det alltså en civiliserad vi ska kidnappa. Undrar jag, om man kidnappar civiliserad, kommer de bli arga på mig när de går till din fas, så att säga? Det är så intressant att se. Förlåt mig så mycket. Det är för det vetenskapliga ändamål, förstår du. Så det är lugnt. Men du, förlåt till hans familj då också. Det kan inte vara kul att missa den på det sättet. Det var lite sorgligt kanske. Skitsamma. Han är på bättre plats nu. Här, okej. Okay. Så, nu håller på att dö liv här för att jag har slut på energi, men det gör inget. Det är coolt. Så, nu så. Perfekt. Nu var det färdigt. Sådär, jag ska nog bara gå och fylla på eller hämta mina kryddor först, sen får jag avsluta videon. För nu är klockan mycket. Nu är klockan riktigt. Nu har jag gått övertid, säger jag. Men det gör inget. Ni tycker om övertid, det vet jag. Här borde de ha lite kryddor faktiskt. Nej. Här? Ja, men, försöker jag hämta kryddor från ett imperium som inte är mitt? Är jag skön eller? Shit, jag kommer dö. Shit, nej. Ditt skepp stundande svantrynet har nu fått så mycket skada att bli försökt. Förlåt mig, förlåt. Det var inte meningen. Det var inte meningen. Jag återbyggs väl, eller? Jo, det gör jag. Gött. Men hämtade jag krydda här, eller hur blev det? Jag bara sket i det. Det fanns ju en krydda här, jag kan hämta den kanske. Så. Jag gillar krydda. Och här borde det finnas lite krydda med kanske. Om vi har tur. Det fanns det inte sist, kommer jag ihåg. Det fanns det nu. Nu måste vi sälja krydda med, när vi ändå har krydda. här, till exempel. De vill säkert ge lite pengar. Pröjsa lite. För lite fin krydda. Jo du, lite pengar. Lite pengar vill de alltid ha. Säga ge. Ge. Nej men, jag ska faktiskt samla till energiladdning. Men jag får avsluta vin här, hur tråkigt den låter. Nu är klockan mycket, nu borde jag verkligen lägga mig. Men ja, tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar. Dela videon. Så syns vi i del 17. Så, hej då! We'll be right back.